Just nu så sätter de sommarplanteringen här på landeskatten Chaui i Vittstock, söder om Rostock. Och det vi ser nu är förstås att man använder allt mer och mer relativt sett billiga sommarväxter. Det är ju tre flor som planteras. Det är vår, det är sommar, det är höstfloren. Och i takt med att besöksantalet sjunker och medelåldern stiger här, så märker man också då att det blir svårare och svårare att hitta någonting som är riktigt unikt i växtsammanhang och så på dessa. Men en fantastisk dag är det och jättehärligt att vandra här utanför den gamla stadsmuren i Vittstock.